Att Eurovision Song Contest är en glättig, spännande och underhållande musiktävling, det vet nog alla. Men att historien om Eurovision Song Contest faktiskt är en fredsbevarande historia, det kanske inte så många känner till. Vi har träffat mannen som i mångt och mycket personifierar Eurovision och Melodifestivalen i Sverige, Christer Björkman. Du, det är inte långt kvar nu. Hur mår du? Hur känns det? Nej, men det är kul. Alltså det är spännande, det är kul, det är nervigt. Det är extremt höga leveranskrav. Alltså länderna, och det jag vet ju själv det när man kommer med sitt bidrag. Du kräver ju full fokus från hela produktionen. Du vill ha allt. Och du vill ha det nu. Så du har 42 stycken såna som står på första plats nu? Ja, ja. Och det gäller att också behandla dem på det sättet att det är första plats för alla och högsta prioritet. Så det är tröttsamt, det är det. Historien Eurovision, berätta den. För det är ju faktiskt så att den är tämligen fin, det är en fredsbevarande tanke från början. Ja, det är det absolut. Det började alltså hösten 1955. Det satt ett antal tv-chefer och hade fått ett nytt media i sin hand. Och mediet var direktsänd tv. Man hade fått det här fantastiska nya att kunna sända en signal från ett ställe ut över hela Europa. Och för att försöka på något sätt hitta ett sätt att få alla träffas under fredliga former och att faktiskt istället för att låta olikheterna skilja oss åt, få olikheterna att faktiskt förena oss. Och då kom man på att om vi kan försöka att göra det i musik. Och då kom man på att göra det här tävlingsformatet. Och det är, jag skulle säga att det är Europas största integrationsprojekt. Det finns ju faktiskt forskare idag som har gjort studier på det här med vad det är europeisk identitet. Ja. Och man kom ju faktiskt fram till att Eurovision Song Contest i mycket högre grad än till exempel EU är definitionen av europeisk identitet. Och ganska länge så drev man ju tesen att man skulle sjunga på sitt eget språk. Byttes någon gång där vid Charlotte Perrellis eller då Wilson. Ja. Vad har du för tankar kring det att man idag då har gått över till engelska? Jag är kluven till det. Å ena sidan så tycker jag att det är man tappar någonting. Just det här som jag pratade om att man faktiskt lär sig att känna igen ett språk från den här tävlingen. Det tappar man. Men samtidigt så är det ju så att musiken är så internationaliserad idag. Och det är gränslöst och vi kan ta till oss musik från var som helst och överallt. Och det går väldigt, väldigt fort. Men det universella språket i musiken är ju engelskan. Och det är en utveckling som vi inte kan rå på eller stoppa. Men kanske lite en del i integrationen också, kan man tänka. Ja, men det är också en del. Jag menar, på riktigt, hade vi inte haft olika språk så hade vi troligtvis haft mycket mindre konflikter. Ja, men precis. Så att det är kluvet. Ja. Det är verkligen både och. Ja. Det är antingen så bevarar man det gamla och på något sätt tar till sig det och hyllar det. Mm. Eller så tar du till dig det nya som är vägen framåt. Och som faktiskt är att vad bra det vore om vi hade ett språk. Vi ska snart släppa dig för jag vet att du har massor av repetitioner att ta tag i fortfarande. Men du måste ju ändå säga något om 2016. Hur ser det ut? Vad är din känsla så här några dagar innan? Det jag upplever när jag tittar på numren så här långt är att det är en fantastisk scen för att börja med. Det blir en väldigt, väldigt lyxig, modern progressiv produktion skulle jag säga som vi kommer vara väldigt stolta över. Ja. Det är mycket teknik i scenen. Mycket teknik i scenen. Vacker teknik. Men vi använder den på ett väldigt varmt och oftast mänskligt sätt. Oftast. Ibland är det ganska teknokratiskt. Det är det faktiskt i vissa situationer. Men det är mycket, mycket värme. Det är mycket kärlek. Och det är mycket kärlek till artisterna som vi bjuder på. Okej, men och får vi ur Christer Björkman en tippning? Vem kammar hem det 2016? Nej, men vet du vad? Det är ett intressant år. För det är väldigt, väldigt bra. Det är väldigt mycket bra låtar. Bra artister i. Det är väldigt hög nivå på, i alla fall, säg... Ja, när vi kommer till final så kommer det vara över 10 låtar som jag kan säga på riktigt är riktigt, riktigt bra. Så jag tror att tolvorna kommer spreta åt alla håll och kanter. Åh, det är spännande. Ja. Det gillar man. Och det är ett sånt år. Ja. Så det är väldigt svårt att tippa. Tolvorna kommer spreta alltså.
tror det. Här i Stockholm på Guldbaren på Norrmalmstorg är slager och Eurovision-stämningen på topp. Men hur går det egentligen i jakten på de gyllene skorna? Hur går det i Göteborg, Tobias? Ja, vi står alltså nu här på ett båtvarv i södra Göteborg. Ska jag faktiskt få träffa Louis Herrey. Han ska befinna sig här och slipa på någon båt någonstans, tror jag. Men vi glider in, tycker jag, och kollar om vi kan hitta honom. Louis Herrey! Hallå! Vem är du? Tobias, reporter. På jakten på de gyllene skorna. Oj, vad trevligt. Ja, vet du vad? Jag har dem här faktiskt. Har du dem? Ja, jag har dem här. De ser lite små ut. Det är inte mina skor. Vadå? Jag är ledsen. Jaha, ja. Jajamän. Bra jobbat där, Niklas. Har du kvar kvittot? Mm. Ja, men vad är de riktiga skorna någonstans då? Du, de är utlånade till ABBA-museet i Stockholm. Där får du leta. Bra information att få. Tack, vad bra. Ja. Hur tror du att det går för Frans? Frans, ja. Jag tror det går bra. Som du vet, han är 17 år som jag var. Mm. Samma skärm och stil och så. Ja. Så att det kommer gå riktigt bra, tror jag. Minst trea, kanske till och med på vinnarplats. Vi får se. Här hörde ni från säker källa. Trea, minst trea, kanske vinnare. Över tre, fyra. Okej, Tobias. Pluspoäng på att du hittade en av tre bröder Herrey. Men skorna, de var ju inte rätt. Men då vet vi i alla fall att de finns här i Stockholm. Kom hit så kanske vi ses i nästa program.